Adipostor ad infantedel av entregedel är lika med lika mycket som entregedel av enfemtedel. Kan det stämma? Motivera ditt svar. Vi kan räkna ut det. Så femtedel, enfemtedel, multiplicera med entregedel är enfemtondel. Och det andra som han påstår, lika mycket som entregedel, multiplicera med enfemtedel. Det är också enfemtondel. Okej? Så det är sant. Det är sant. Varför det? Därför multiplikation, det spelar ingen roll vad det innebär. Till exempel 2 multiplicerar med 3 är samma sak som 3 multiplicerar med 2. Till exempel. Det är den som är motivationen då. Placeringen i multiplikation, samma sak med addition. De har, det är ingen betydelse vem som kommer först. Eller vilket tal kommer först.